Ikväll är jag med på Agnetas nyårskarameller. Titta på det här klockan 8. Det kommer bli en frän duett. Gör om det. Varsågod. Vad skulle jag säga? Tjena på er alla där ute. Ikväll är jag med på Agnetas nyårskarameller. Missa inte det. Det kommer bli en frän mashup. Ha det bra. Ikväll är jag med på Agnetas nyårskarameller. Missa inte det klockan 8. Ni kommer vara med om en unik duett.